Ja, god eftermiddag kollegor. Vad roligt att så många dök upp trots hockeyfinalen. Nej, jag bara skojar. Sätt dig ner. Litet kontorsskämt här. Ja, vi har ju som ni vet haft lite bekymmer med den här skollagen. Att den ska följas och så, va. Och det är ju framförallt det här med kapitel 3 och anpassningarna som följer av den som ställer till det. Det var ju inte så lätt, visar det sig. Nej. Och rektorerna knorrar ju fortfarande om att de måste välja skollagen eller att hålla budget. Ja. Men nu har vi den här lagen och om det inte går att följa så får vi istället jobba i andra änden, så att säga. Genom att förskjuta fokus från anpassningar som inte görs till konsekvenserna av det. Anfall är som bekant bästa försvar, eller hur? Så här, vi tar ett regelverk som känns genomarbetat och logiskt utifrån att alla är lika och ska behandlas lika. Och det handlar om rättvisa och solidaritet. Det måste vara lika för alla. Alla ska upp för trappan, rullstol eller inte. Vi trycker hårt på allas rätt till en bra och produktiv skolmiljö. Till studiero, att man ska arbeta på, att det ska vara tyst och lugnt. Att alla ska passa tider och komma ihåg och ha med sig rätt böcker och material. Att ha bra impulskontroll och att bidra positivt till den sociala samvaron. Och vara aktsam om material. Och tänka sig för, ja ni fattar. Allt det här som anpassningar brukar handla om. Och så lägger vi till lite självklart som alla håller med om. Och så gör vi en trappa av varningar. Så att alla med bra självstyrning har en fair chans att lägga av. Och på så sätt så sållar vi bort de som inte klarar det. Fattar ni? Vi gör alltså ett paket av det. Och säljer in det med buller och bång. Så vi lämnar det här med förmåga och kravnivå, elevens rätt till stöd och hela den där diskussionen bakom oss. Alla ska vara lika. Vi kan inte ha det så här att vissa har svårare för att sitta stilla eller tappar fokus lättare eller blir överdrivet störda av lukt och ljus och färger och jag vet inte allt. Nej, vi skjuter tillbaka ansvaret på föräldrarna. Jag har till och med funderat på om man inte kan skriva ett avtal med föräldrarna där de tar på sig ett ansvar för konsekvenserna av bristen på de anpassningar som de kämpar för. Är inte det lite cyniskt det här? Kalla det cyniskt, men jag tror det kan funka. Det ligger en styrka i den simpla logiken. Och vi använder grupptrycket mot föräldrarna. Är du för en trevlig skola? Eller är du emot? Och när de väl har skrivit på, då har vi dem. Är inte det här att manipulera och dessutom de mest sårbara? Vi försökte med kapitel 3 i en jäkla massa år och tog hänsyn till dittan och datan att människor är olika. Nu får vi prova något nytt. Frågor på det?